Tack så på er, varmt välkomna ska ni vara tillbaka till en helt ny video på min kanal. Just nu står jag på ett gruvgym i Marbella. M13 heter det här. Och med mig idag har jag ingen mindre än tjena, min fucking broder Hampus. Och vad ska vi köra idag? Idag tänkte jag att vi skulle köra liksom ett superset baserat pasto. Så vi kommer köra två övningar i rad. Vi kommer köra axlar, armar, så vi va? Yes. Så vi kommer börja med en tung axelpress. Sen direkt efter kommer man köra en isolationsövning. Exakt. Man kör liksom en tung och sen direkt efter kör man en lättare isolationsövning. Kör två sådana superset på axlar, tänker jag. Sen två stycken på armen också. Svinbra. Blir det en skitbra början. Ser fram emot det som fan. Och som sagt, vi är i Marbella nu här på M13-gymmet då, som är ett av de populäraste gymmen här i Marbella, där det är sjukt många stora grabbar så att säga. Men, Dorian Yates har väl varit med och byggt upp där? Precis, precis. By the way, Hampus bor här i Marbella och man blir ju bra jävla sugen på att flytta ner alltså. Jag hoppas på det i alla fall alltså. Tack att som fan på smash ett jävligt hårt pass nu. Så häng med, så kör vi. Så innan vi drar in, dags att kicka PBO. Glöm inte att ni kan ange koden YouTube15 för hela 15% off på allt i vår webbshop. Länk finner ni i beskrivningen. Let's fucking go, bro. double trouble. Mm. Det här blir fett bra alltså. Som sagt, det här är ett superset baserat pass och nu kommer vi börja med superset nummer 1, vilket innebär två axelövningar. Och hur många reps så sätter vi och vad? Vi kommer köra sittande axelpressar med hantlar, så kommer vi köra 10-12 reps. Sen direkt efter kommer vi ta upp de här platesen då, så kommer vi köra sidolyft. Exakt. Och där kör vi 12-15 reps, så första kommer bli lite tyngre och sen så pumpar man ut sista på övning 2. Det gillar ju både du och jag, du är en person som ger intensiv pass också. Exakt. Jag tror mycket på intensiv träning, alltså för att bygga. Exakt. Mycket hypotrofi. Mycket volym, med mycket sets, mycket reps, alltså bara kötta. Och kör vi alltså totalt 4 supersets då, så axelpress med hantlar, supersetet med sidolyft med plates. Lateral raises. Och då är, och det är ett superset, vi ska köra 4 sådana alltså. 4 sådana, så sista ni kommer vara helt slut. Och det är där vi vill att ni ska bli. Det är där som är tanken med det här. Så pusha er till the fucking limit, nu kör vi. Okej, kör vi. Bam, bam, upp, lätt, vänt, fem, två, tre, lätt, nio, tio, boom. En till, kom med, kom med. Smart. Bra. Kom igen, kom med. Vänta, vänta. Superset 1 och det är dags för superset nummer 2. Det vill säga två nya axelövningar att supersätta. Var kör vi här? Okej,
Okej, så nu kommer vi köra två mer. Vi kommer inte köra några pressar, men så en press vaxarna. Så nu kommer vi gå vidare till, vi kommer köra front races. Behandla. Sen direkt efter kommer vi köra upright row då. Så vi kör liksom framsida axel först. Och sen upright row ner till sida axel liksom. Så en framsida, en sida. Precis som vi gjorde på första övningen då alltså. Exakt. Så likadant här, kör 10-12 på första övningen. Sen 12-15 på andra övningen. Exakt. Så vi sätter igång helt enkelt. Så är det, kom igen. If the car got 200, then you'll catch me speeding in traffic. And they told that little bro to hold on the block. Now they got pick him a casket. I ain't got to say a word to these bitches. The pussy gon' come automatic. You afraid to stay out the streets, cause lately it's getting real tragic. If the car got 200, then you'll catch me speeding in traffic. And they told that little bro to hold on the block. Now they got pick him a casket. I ain't got to say a word to these bitches. The pussy gon' come automatic. You afraid to stay out the streets, cause lately it's getting real tragic. Buying this drip, I'm an addict. All of this money I spent could've bought me a paddy. A lot of their lovers, that's why I'm so tatty. Brody come home to me creating havoc. And I remember me taking a pack just because I ain't have it. I ain't smoking, I'm breaking it down. I'm grabbing the scale and then bagging. Money boosts my self-esteem. I'm going through my daughter by any means. And I'm still fly if you cut off my wing. I might take you out, buy you many things. Pop up a squad, the whole team militant. She said she never see so many kings. If I fight, the whole team fight. She said she never. Okay, so we're färdiga med superset nummer 2, det vill säga alla axelövningar är precis färdiga. Och vi ska gå över till armar nu. Så häng med oss till kabeln. Det är dags för superset nummer 1 för armar. Biceps och triceps ska få jobba nu. Så hur många sets reps och var kör vi här? Okej, så vi kommer börja med en tricepsövning då. Vi kommer köra... Okej, så vi kommer köra två övningar nu. Den första triceps, den andra biceps. Så vi kör 12-15 på pushdownen. Och sen 12-15 stående biceps curl bara liksom. Med skivstart. Så får man bra tryck, triceps, biceps. Vi sätter igång med superset nummer 1 för armar. Let's go! Köra typ två olika varianter. Det finns säkert fler varianter också, men hur brukar du köra dina triceps pushups? Kör du med lutning eller kör du? Ja, precis. Så det jag brukar antingen kan du ha armbågarna grov bak så här. Exakt. Och liksom verkligen köra så här. Eller ska man komma fram med dem, komma ner och sen vinklar man utåt så man verkligen exakt. Liksom får riktig squeeze där. Så liksom att man kommer fram, böjs lite, kommer ner och sen ut med dem där liksom. Ni ser här. Så man tar den där istället för att man kör ner med dem så. Det brukar funka skitmycket bättre för mig i alla fall. Det brukar få mer träningsverk, bättre känsla, allting liksom. Och sen när man kommer till den övningen då, alltså curlsen. Så kör man alltid, du vet, så explosivt upp. Sen liksom, och sen hålla emot. 1, 2, 3 och sen. Exakt. Så tempot är då 3-1, alltså negativ 3 sekunder upp, explosivt 1 sekund. Ah.
håll det. Bra. Håll emot. En tepp. Som ni såg nu på slutet, eller nu under hela mitt set, så tänkte jag verkligen på det Botvid, eller det Botvid. Så tänkte jag verkligen på det Hampus sa. 3 sekunder på nedvägen, negativt, håll emot. Och så explosivt upp, 1 sekund. Tar som fan, bränner som fan. Känns som fan. Skitbra, okej, sista övningen då. Ja, det är dags för vårt sista superset för idag. Nu är vi snart färdiga med alla övningar, men vi har 2 kvar. 2 finishers, så här kommer vi köra hammer curls för biceps. Superset med tricep extension. Där, med hantel. Så, ja, har du något att säga? Jo, just det, rep. Precis, så här kommer vi börja med hammer curls. Då är det som att första armsupersetet då, så körde vi triceps först. Och nu kommer vi köra biceps först, tänker jag. Exakt. Lika mycket vardera. Och precis så här kör vi liksom samma sak 12-15 på båda då. 4 sets totalt, 4 supersets. Och bara kötta allt man har liksom. The sounds that enter your brain are a vessel to transport your mind back in time. That controlled the blade roamed the earth. Let them take you back to the golden era. Gymmet och är helt färdig med passet. Vad tycker du? Jag tycker det är ett svinbra pass alltså. Jag älskar tempot i passen alltså. Att man bara köttar på så att liksom vilan och arbetssättet är ungefär 50-50 liksom. Så man får liksom flåset, man får styrkan, volymen, allting. Så testa detta, kör bara järnet liksom. Kicka en fet PVO och sen bara in i zonen, kötta på, ge järnet och bara... Och bara kill it gains. Som aldrig förr. Så hoppas ni diggar den här videon. Och skulle ni vilja se fler videos med Botvid... Nej, varför säger jag inte Botvid? Skulle ni vilja se fler videos när jag tränar med Hampus, så kommentera nere. Kommentera vad ni vill se härnäst. Och glöm inte lämna en tumme upp på det här klippet. Lyckas vi nå... Vad säger vi? Hur många tummar upp? 2000. Hur många tummar? 2000. Ja, den är sjuk. 2000. Lyckas vi nå 2000 tummar upp, vad gör vi då? Då flyttar jag flyger jag ner igen och så kör vi en ny video. Ja, så är det. Då flyger jag ner hit så kör vi en till video. Glöm inte att du kan gå in på fitbyfg.com om du är sugen på online coaching. Där vi skräddarsyr ett kost- och träningsprogram för just dig, dina mål och dina förutsättningar. Det är enkelt att fylla i vårt formulär och vi kommer kontakta dig så snabbt vi kan. Det är ett begränsat antal platser kvar, så var snabb. Och formuläret är som sagt jätteenkelt att fylla i. Länken ligger där nere. Med det sagt så, ja, tack för att ni har kollat på den här videon. Tumma upp detta så syns vi förhoppningsvis i en ny video snart. Det gör vi. Snart. Jag lägger Hampus Instagram här nere i beskrivningen och Hampus Instagram där. Du har även en YouTube-kanal. Precis. Och Instagram då som jag... Det blir så snabbt. Nej, trött i huvudet. Ja, jag med är detsamma. Men i alla fall, glöm inte att ni är bäst, så hörs vi när vi hörs. Och fortsätt kriga mot era mål. Ge inte upp, vi alla har jobbiga perioder i livet. Lägg någon mer citat, Hampus. Lägg någon motivation quote. Kom igen. Har du något att säga? New days, new opportunities to make more gains.
Nästa, vi hörs.